God eftermiddag. God eftermiddag. Då var vi här igen. Ja, en vecka senare än planerat. Precis. Men det blev ett litet extra. Ja, precis. Som ni har väntat. Ja, oj, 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 oj. Ja. Vi hoppas att det går bra för er, att ni kommer igång i projektet. Det ser väl så ut. Vi har fått in lite rapporter som vi kommer gå igenom här under veckan. Precis. Kommer ni få svar på dem? Ja. Och idag så ska vi prata om två saker egentligen. Här är väl den som var planerad då, alltså deploying and releasing applications. Hur det går till, olika strategier man kan tänka på och sådär. Och sen efter det så har jag en liten miniföreläsning som egentligen var tänkt i förra kursen, container orchestration. Så jag kan prata lite om Kubernetes, hur det fungerar och visa ett demo på det. Ja. Och därefter sen, om tiden räcker, så kör vi även ett demo på huvudföreläsningen då. Alltså ta det som John visade förra gången med Continuous Integration, bygga vidare den pipelinen till, ja, till både staging och till production. I ett skolexempel får man säga. Det är ju inte kanske en riktig miljö, men vi fortsätter på din kalkylatorapplikation där. Som killer app. Jajamän. Och innehållet i den här första delen då ser vi här. Det första som man bör tänka på är ju att sätta upp en release-strategi. Pratas det mycket om i boken. Och alltså det är många olika delar att tänka på där, men den tar upp det ganska så bra. Vi kommer gå igenom de olika delarna här. Och det här är någonting som vi hoppas att ni tänker på, kanske implementera i projektet. Kanske inte riktigt så djupt kanske som han tänker i boken här, men ändå tänker på de olika delarna och får det på plats. Så att det precis, det finns för säkert lite olika tips och tricks som man kan plocka upp och fundera lite kring om inte annat. Vi kommer prata lite om staging-miljön, det sista steget liksom innan vi går till produktion. Okay. Hur ser det ut? Vad ska man göra där? Och vad är viktigt att tänka på innan man då går till produktion och hur det går till? Att gå till produktion ifrån den här staging-miljön. Och sedan så går vi vidare och tar det här ett steg längre till att försöka få så lite nedtid som möjligt vid just releasen när vi går till produktion. Så vi, där återkommer vi lite till det faktiskt vi pratade lite i förra kursen också. Ja, just det. Med både blue-green deployment och canary releasing. Eller som vi ibland säger, green-blue deployment. Kan ni lista ut vad det är någonstans vi råkar säga det. Men det får bli en skattjakt. Den delen har inte jag kommit till i mitt demo än. Så den här kommer ni se att det finns en liten nedtid när man går över. Innan man implementerar någon sån här strategi. Och sen lite tips och tricks. Vad man kan tänka på. Det kommer vara en hel del självklarheter där tycker man. Men det kan vara viktigt att höra dem en gång till. Men det är ungefär, det blir väl ungefär hälften här, typ vanlig föreläsning, hälften demo ungefär. Så det, det kommer det nog bli. Demon vet man ju aldrig hur lång tid de tar. Nej. Det får vi se. Jag kommer börja med demot för orchestration därför att det har ett steg som tar 15 minuter. Då tänkte vi att det passar en rast där. Liksom. Så vi kanske då, vi får se lite hur lång tid det tar innan ni får rast. Men. Precis. Det här första steget då, release strategy eller release-strategi. Och det här är ju ett, oftast då kanske det är ett möte som man har ihop med alla, vad kallar man stakeholders på svenska? Alla intressenter. Stakeholder. till projektet i början av det här projektet. Det kan ju vara så att man inte har någon sån här release-strategi innan och då behöver man kanske ha, men det är viktigt att alla är med som har någon form av intresse i den här applikationen. Och det kan vara både project managers och kunder och så vidare också, för att det här påverkar allihopa. Och här har vi nu två sidor med punkter som är viktigt att diskutera på det här mötet. Och det kommer ju förmodligen leda till någon form av dokument också som man har att arbeta ut efter. Det gäller att kunna jobba fram en plan helt enkelt för precis. Hur release ska gå till. Och den första delen handlar om vem man behöver, någon som är liksom ansvarig för varje del i den här utrullningskedjan eller deployment.
I varje miljö då? Så ja, för att då, det kan ju vara olika. För att det, man kommer kanske till ett steg där man har människor från alltså, kunder som kommer in för att de ska testa vissa saker. Då behöver de kanske inte vara med där, men de kanske har intressen av att vara med och få se hur den miljön ser ut och hur man, vad det är man ska testa. Det kan vara QA-testning och så vidare. Okay. Som kommer senare. Så att man kanske inte har en person som är ansvarig för hela, för det kan bli rätt så omfattande, utan man kanske delar upp det. Det beror, helt på det beror lite på storleken. Ja, på kalkylatorapplikation till exempel, ja. Den kanske inte riktigt behöver riktigt så avancerade många olika steg. Nej, ja, precis. Och mycket handlar ju kanske om man har en komplex applikation som är uppbyggd av integrationer med andra system, och då kommer så sagt att det var kanske vi behöver en person som är ansvarig från ett annat system som är ansvarig för den delen av kedjan. Jag bara, är det, kan man se en yrkesroll i hanteringen av det här? Man pratar ju ibland om release engineers och sånt. Ja, där. Alltså, att det, för när man börjar titta på det här, fan, det är ju en del. Det är en del, ja. Och, fast vi kommer till i slutet här, så pratar vi om att man inte ska ha någon, man kan säga att vi anställer någon deployment och release expert liksom. Men det är ett litet anti-pattern. Okay. Det är viktigt att alla får vara en del av den här processen. För ibland när man tittar, man pratar ju om det här release management, har ju funnits som ett stort område ganska länge, och det kanske är mer traditionella där man har haft release engineering som har tagit hand. Jag tror också det. När väl man har kommit där, nu kan vi köra vår release efter 2 års utveckling. Precis, att man har de här manuella stegen, har varit ett merarbete kring det, att det har funnits. Men inte med continuous delivery så ska man inte ha det. Sen kanske man har några som är vassare på de här bitarna, men då kanske de är mer. De har även andra roller kanske. Ja, precis. Man måste lägga fram en strategi för hur man ska hantera det här med configuration management och olika artefakter som vi har. Hur ska vi, var ska de finnas? Hur ska vi ha någon sån här artefakt repository eller vad sparar vi undan sånt här, och hur hanterar vi vår continuous configuration management? Det har ju ni säkert, mycket av de här grejerna kommer ni redan ha tänkt på, tror jag, men det är viktigt att kanske sätta ord på det, att vad man väljer för olika strategier för de olika delarna. Och det är ju mycket upp till den produkten som man ska utveckla, hur det här ser ut. Man måste ju såklart välja vilken teknologi man ska använda för utrullning i det här steget. Mm. Det kan ju vara så att många har jobbat i ett visst innan, men det passar kanske inte riktigt den här produkten. Då måste man på något sätt... Jag tror nog att det kan vara svårt att ha olika sådana här teknologier inom samma pipeline. Med teknologi, men då kan ju väl verktyg som hjälper till. Ja, men till GitLab eller CircleCI eller vad det nu kan vara. Ja, och även verktyg som just är specialiserade på deployment-delen. Ja, det är väl likadant där. Man skulle ju säkert även för configuration management kunna både ha Ansible och Chef. Men alltså jag tror att det blir bökigt i slutändan att ha olika system där. Utan man ska nog välja tillsammans en strategi som man tror fungerar. Man måste också fundera på vilka olika tester man ska ha. Vi har ju pratat med en del om testning, och nu har jag läst en test i andra kurser. Men behöver man ha alla de här stegen som vi har pratat om? Eller det beror ju lite också på. Men vi måste ändå i det här mötet bestämma oss för vilka olika tester och vilka miljöer vi behöver för att kunna göra de testerna. Hur de ska se ut. Och visst, det här är någonting, det här kommer ju vara ett levande dokument, det förstår man ju, att det här går ju inte att sätta och spika på ett möte liksom. Man kommer inse allt eftersom att det här, nej, det funkade inte den vägen. Vi måste hitta ett annat sätt. Det tog för lång tid med den teknologin. Vi måste korta ner det. Men det är ju egentligen lite, alltså nästan att man tänker hela vägen vad det gäller pipelinen, att man får in det redan där. Alltså om vi jämför lite med seminariet, workshopen där har man ju egentligen de här stegen också, och där kommer ju testningar, alltså var hamnar de olika grejerna, vilka gates har vi och sådär. Och det blir ju som en del även i release-strategin då också. Ja, men det är det. Man funderar självklart också på det här med övervakning av applikationen. Hur ska den se ut? Vart ska vi ha övervakningen? Det är ju inte helt lätt det där att
För man kan ju övervaka allt, men det går blir oftast en flaskhals till slut. Det är också lite beroende på hur man väljer att utveckla, om man alltså ska den data eller metrics vi får in från applikationen, ska det påverka vårt sätt att även utveckla. Hur går den feedbacken tillbaka? Så det jag skulle kunna tänka mig att det är svårt att sätta sig och ta ett sånt här möte lång tid efter man har börjat utveckla, så att säga. Ja, det är det nog. Då har man redan satt mycket av de här grejerna. Så att det de rekommenderar i litteraturen är ju att man har det här så tidigt som möjligt i processen. Och man ser ju här att det är viktigt att, att alla intressenter är med. Även om inte alla förstår alla delarna, så så kommer de att, någon del av pipelinen kommer de att vara med på något eller annat sätt. Ja, och sen så liksom, alltså nu är det ju fokus på deploying och releasing, men vi vet ju att egentligen har vi ju även som utvecklare, eller vad man nu är längre bak i kedjan, så att säga, så har vi ju ansvar även för de delarna. Absolut. Och vi behöver ju vara involverade i. Det finns mer saker som behöver tas upp här. när vi pratar om, oftast när vi bygger en punkt, så har vi ju beroenden till andra externa system. Som vi kanske inte är ansvariga för, utan det kanske är någon tredje part eller det är någon tjänst som man använder. När i kedjan ska de här testas eller integreras i vår pipeline? För kör vi det för tidigt, då kanske de tar tid, och där vill vi ha snabbare tester och så vidare, så vi inte får dem. Samtidigt som att vi måste ju få med dem någonstans i kedjan. För vi kan ju inte släppa in det i slutet sen när vi börjar göra vår release. Nej. Så det är viktigt att tänka på när i kedjan vi väljer att testa det här, och även hur ser kommunikationen ut med de här personerna som ansvarar för det systemet. Precis. Om någonting fallerar i stagingen när vi bygger upp den, och vi inser att det här har någonting med den här tredjeparts, hur går vi tillväga för att kommunicera med det? Det tror jag är jätteviktigt, och någonting som man kanske bortser ifrån. Oj, här hittar vi någon schysst tjänst. Ja. Liksom, den löser våra problem. Men vad händer när det blir skarpt läge? Liksom, vad har vi för kanaler? Hur kan vi support liksom sådana grejer? Och det är sånt som man kanske inte tänker på, utan man bara... Man bygger in det där beroendet utan att tänka på konsekvenserna av när det inte fungerar. Vilket då är en ganska stor risk när det börjar blåsa. Ja. Nej, men man kan ju tänka sig en sån självklar grej. Jag menar, GitHub, om man nu använder det för att distribuera mycket av sin pipeline. Jaha, vad händer om det skulle strula med kontakten med dem? Då faller ju förmodligen hela deployment pipeline. Vad har vi för kanaler in för att prata med dem? Mm. Eller ska vi ha en backup på något sätt som sköter det? En disaster recovery plan. Alltså, vad, om något riktigt hemskt händer, hur kommer vi vidare från det? Att, men det kan vara naturkatastrofer eller vad som helst, liksom, vad vi har vårt datacenter. Vi kan i alla fall ha en plan, eller inse att nej, vår applikation genererar för lite pengar för att vi ska kunna ha råd att ha en hel backup-site. Men hur kan vi i alla fall komma vidare fortast möjliga vis? Det går ju inte att mäta in alla olika tänkbara scenarier, såklart, men man får väl försöka hitta de här... Worst case scenario-tänket. Ja. I alla fall hur vi kanske räddar datat, eller man ska ha en plan för det i alla fall. Det är ju lätt att säga att man har en SLA på 99,97% för att det är vår molnleverantör säger att den har det på sitt system. Men har vi sagt det till våra kunder att vi ska ha det, okej, vad ska vi då? Då måste vi planera för det, om vi säger att vi ska ha den typen av service level agreement. Och då kanske vi måste ha ett helt datacenter extra bara för att kunna hålla det löftet, liksom. Så att, det tror jag är rätt så många som vill att man levererar någon sån siffra på. Okej, vad har ni för upptid på det här systemet? Och det är väldigt många delar som ska mätas in i det här. Det är inte bara vad din molnleverantör har, utan så ska ju din kod också kunna leverera den formen av SLA. Och det är viktigt att fundera på här, för det kostar ju pengar. Ju högre, alltså de där sista 0,1% är ju väldigt dyra. Precis, det kan väl bli ganska dyrt. Ja, det kan det verkligen bli. Det här med att fundera på kapacitetsplanering, alltså produktionens storlek, kan ju också vara väldigt svårt att göra så tidigt i projektet. Men det bör, man bör ändå ha en plan för det. Man bör tänka på hur mycket data genererar den här typen av tjänst. Man har väl oftast någon slags budget att hålla sig till och planera utifrån också. Ja, men då kan man kanske säga att
Med den budgeten vi har nu så kommer vi att kunna hantera precis så här många användare. Eller vad precis, och vad händer om vi behöver skala upp och faktiskt få fler användare och kan generera mer pengar på grund av det. Ja, men även också vad förväntar sig våra klienter för upplevelsen när de kommer till oss. Mm. Det kanske är så att det är vi har en tjänst som gör beräkningar på data, men de kanske är helt okej med att det tar en viss tid. Alltså medan andra tjänster måste gå väldigt snabbt. Mm. Så man får fundera på vad är det för produkt och hur ska den användas. En plan även för hur vi arkiverar saker och ting, speciellt när vi byter dem mellan releaser. För då kan man tycka, ja men det är väl bara att kasta det gamla och på med det nya. Men det kanske inte är det bästa sättet. Om vi behöver rulla tillbaka så kanske det ska gå snabbt. Man kanske inte vill köra tillbaka från någon backup som ligger någonstans som är väldigt av tid att komma ifrån. Utan kanske vill spara ett visst antal av något arkiv liksom, som man kan rulla tillbaka i olika steg. Det kan jag ju tänka mig, hur gör man med loggar och sånt där? För jag kan tänka mig att det kan växa fort. Det kan ju växa fort, men samtidigt så kanske man vill ha viss spårbarhet i att oj, nu har det visat sig att vi under en tid har blivit attackerade. Ja. Vi har inte sett det, men vi måste kunna gå tillbaka och utreda. Och det där är ju också, man måste ju planera det tidigt om man ska ha något sånt. För att det som du säger, det är ju väldigt många som man har hört har insett att de har blivit hackade. Och sen har de inte något sätt att gå tillbaka och se när det här egentligen inträffade. Om inte någon har klantat sig liksom på något sätt. Men spårbarheten är ju väldigt viktig. Och det är ju oftast loggfiler det handlar om. Att gå tillbaka och analysera det. Och visst, där kan man ju effektivisera det och bli bättre på att man... De behöver inte ligga i produktionssystemen kanske så länge innan de arkiveras. Men även ha en plan för det där. Ja, hur länge och när och hur och vart. Det finns ju olika strategier för det där. Ofta så kanske det är en del av ditt övervakningssystem som hanterar det där. Såklart. Den här första utrullningen eller deploymenten till produktionen kan ju oftast vara lite speciell. Då har du ju inget. Nej, det har vi ju varit inne lite på tidigare här. Ja. Att man inte har egentligen någon produktionsfärdig applikation som man tänker sig. Men... Så den är väl okej att inte de skripten liksom ser precis likadana ut som de som sen är till för den här kontinuerliga utrullningen. Just eftersom att det går nästan att skriva, eller det går ju att skriva så generellt skit som kollar om det är tomt så gör vi det här. Men ofta så har man nog en liksom initial produktionskedja. Och som sätter upp alla beroenden och datan och kanske in med någon. Vi kanske importerar data ifrån något annat system och så vidare. Men den måste man fundera på här också. Hur vi kommer igång med den här första releasen. Och sen då hur vi fixar patchar och annat i produktionsmiljön. Det är viktigt att dokumentera och skriva om. Framförallt, det här är ju saker som inträffar inte inom de vanliga releaserna, utan det är, oj vi har utsett att vi har en bugg, hur ska vi hantera det? Är det samma pipeline vi använder för att rulla ut sådana som om det hade varit en ny feature vi lägger in, eller är det en annan strategi vi ska ha för det? Och sen den sista är ju de planerade kanske uppdateringarna av vårt system. Och det här är då de sakerna som de rekommenderar i boken. Då, att man ska prata om på det här mötet med alla de här intressenterna. Och sen får man dokumentera där. Och sen har ju nog alla att göra lite innan man kan komma vidare. Nej, men som sagt, det är ju många punkter som man kanske inte tänker på som blir viktiga i det här steget. Och en del som kanske inte är intressant heller för en i det projektet man jobbar i. Nej. Men man bör nog kanske bocka av dem liksom och säga att man har valt att inte köra med dem eller ignorera dem. Nästa del är också ett dokument. Det är mycket dokument, men jag inser att jag ska stänga av lite notiser. Så att de dyker upp sen när vi kör demon. De dyker inte upp där i alla fall än. Men jag ska köra dubbla skärmar sen. Eller, men kom ihåg det, ett kilo mjölk. Eller en liten mjölk. Så var det va? Ja, men det här är ett releaseplan-dokument. Och där ska man då ha med en del olika saker, hur man ska beskriva hur man går tillväga
för att göra de här olika sakerna. Det är med ett hands-on. Ja, det här är nog, det här är ju inte för alla, utan det här är ju för de som verkligen jobbar med releaserna. Ah, okay. Så det är nog mer liksom nästan som en checklista, hur ska vi göra de här sakerna. Och det är alltså hur vi liksom släpper produkten första gången. Det vill vi prata lite om innan, men verkligen mer hands-on och inte kanske bara att vi ska ha en strategi för det. De tvärgångssätten. Hur vi gör smoke-testing för vår applikation, hur det går till. Självklart då, om någonting går fel under vår utrullning av den här, hur backar vi tillbaka? Vad har vi för plan för det? Rent konkret verkligen hur man går tillväga. Det kanske är automatiskt att kommer den igenom hela vägen men sen inser ett fel, så har vi kanske bara en knapp som rullar tillbaka. Men man ska ha ett tillvägagångssätt. Det är ju med beskrivningar hur vi ska gå tillväga. En viktig sak är ju hur vi behåller vår applikations state, vad kallar man det här, applikations tillstånd mellan uppdateringar. För att ofta det är lite lurigt det där. I vår kalkylatorapplikation är det inte så stort problem för att vi har liksom ingen lagring, ingenting. Nej. Men så fort du har någon form av lagring som ska vara persistent mellan releaserna, och det har ju nästan alla system. Hur gör du med sessioner i en webbapplikation när du håller på? Det är ju en ganska... Är det okej att vi kastar ut alla användare som inloggar där, eller? Och det kanske det är i vissa fall, men det kanske det inte är kritiska affärssystem som har massa transaktioner som ligger och kör. Hela och sånt. Varukorgen. Och det är ju inte helt... enkelt. Nej, det där tror jag var inte så länge sedan jag på Staffan, jag var inne med en av våra tekniker, och han var svår och var arg som ett bi för att han hade blivit utkastad ifrån något sånt där system där han hade hållit på i en vecka och fylla på en varukorg för han ville komma upp i gratis frakt. Och han en vecka, det var hög. Ja, det var massa grejer han hade lagt till där, och sen så när jag skulle göra beställningar eller lägga till en grej till, då var han utloggad och sen loggade in så var varukorgen tömd. Då var han lite glad. Men, så det där är viktigt att tänka på. Hur ska vi hantera det? Och dokumentera en plan för hur vi gör. Och det finns ju massa olika sätt att göra det. Det är väl inget vi kommer direkt gå in här på. Nej, för det är ju så väldigt specifikt för applikationen hur det där ser ut. Nästa har ju med det att göra också. Liksom. Alltså hur vi sköter uppdateringar utan att påverka vår applikation. Övervakning. Är ju en väldigt viktig del i den här också, hur vi ska övervaka applikationen. Så alla problem som inträffar är ju jätteviktigt att man dokumenterar, och framförallt hur lösningen var. Det är så väldigt vanligt att man liksom, vi hittade fixen, det var bara någon liten grej där. Och sen så 2 veckor senare hände samma sak igen. Och vad fan var det vi gjorde för att lösa det där nu då? Känner du igen det? Ja, jag gör ju det. För det där med dokumentation är inte alltid. Det bästa är ju såklart om vi kan i vårt verktyg vi kanske använder för det här kan lätt skriva små notes eller någonting ifrån en fail till en fixed release. Vad var det som gjorde att det... Oftast blir det kanske en commit-meddelande man gör. Det jag funderar på, att det blir kanske, i och med att man jobbar kontinuerligt med saker och ting, att alltså en commit-meddelande, är den sökbar för att hitta och se förändringar, så kan ju det bli dokumentationen. Ofta så, i och med att du blir på en commit, ofta som den pipelinen kanske börjar köras, har du då en fail så kan du oftast kanske se vad var nästa commit i kedjan, att det var nog lösningen på problemet. För det är problemet. Lite så, man reagerar lite, ett dokument som beskriver, då börjar man tänka sådär, det någonstans? Och... det här dokumentet och dokumentationen som vi egentligen vill komma förbi genom att automatisera olika saker och beskriva det kanske i kod. Vilket jag kan tänka mig finns. Men det, mycket av de här grejerna, det är ju verkligen hur du ska gå tillväga för att göra det. Och de kanske är en självklarhet. Alltså, du gör inte något av de här stegen, för att det gör som en del av automatiserade processen. Och då är ju den dokumenterad där i. Men samtidigt så måste ju en utomstående kunna komma och sätta sig in i det där och liksom förstå, ja, men vad gör den här verktyget, vad gör den här delen och där. Så det är kanske svårt att undvika ändå. Att, ja, på något sätt, alltså jag kommer nog säga att den lilla demot jag satt ihop sen, om jag skulle låta den ligga nu ett år och inte skriva någonting hur jag kommer tillbaka och igång med det, då skulle det nog ta lite längre tid. Och det där kan vi har ju här nu nu har vi förresten till projektuppgiften lagt ut examinationen, hur det går, vi kan ju kolla på kursens sidan sen kanske.
Men där finns ju det, och då det vi var inne på, det här med att vi ska växla grupperna så att man ska få testa på varandras pipeline, och där är ju lite, det kan ju vara svårt att sätta sig in och bara, ja men det står i skripten bara. Våga köra. Ja, nej men ja, vilka skript var, hur? Ja, precis. Liksom. Alltså, sen ska man ju, det är ju jättebra om man kan hålla den här dokumentationen till så lite som möjligt, ja, såklart, så att det absolut går fort att komma in i det, men jag tror att någon form av liksom starta här liten dokument behöver man. Den första utrullningen då, vad ska man tänka på där? Och någonting man ofta ser är att man vill ju att den här delen ska bara, den ska komma in redan i den första iterationen i projektet. Det kan ju låta som att, oj, hur ska man hinna med alla de här stegen? Och alla grejer kanske inte behöver vara på plats i den här, men tillsammans, om man nu jobbar med... Men då menar man bara en skillnad, alltså deployment, det är inte en deployment som är öppen utåt, behöver det ju inte, behöver det inte vara, nej. Det behöver inte men vara lite det är ju en men deployment i vår kedja, ja, så man... Så man inte bara, ja, nej, jag måste lägga ut det här. Ja. Alltså jag tror att det handlar om att man vill ha det här i den första, om man nu jobbar med Scrum eller vad man jobbar med. Men man har ju alltid någon, man jobbar ju iterativt. Och liksom, första mötet man har med kunden och ska visa någonting, då ska det inte bara vara ifrån utvecklarmaskinen, så här fint är det. Nej, och vi har uppfyllt de här kraven som ni har ställt. Utan här kanske man får titta lite mer på den tekniska sidan. Alltså, välja att oftast vill man kanske fokusera på business-strategi, alltså det som ger value till produkten, men här måste vi nog också välja att titta lite mer på de bakomliggande systemen som vi behöver för att sen kunna leverera det här. Men det här är några punkter då som bör vara på plats då när man har gjort den första iterationen. Och det är ju att man har en pipeline i alla fall, så du kommer till det här för commit-staget som du pratade om. I din föreläsning där. Och att man har någon form av production-like environment. Alltså förhoppningsvis staging, att man kommer dit. Men det är kanske, men alltså, den ska ju vara väldigt lik i alla fall. Att man har maskiner som snurrar, som rullar applikationen. Ja, där du kan köra sätt. Några testerna liksom av det här. Och det, alltså, pratar man Scrum och så kommer ju det naturligtvis i och med att man kanske vill visa kunder i iterationsmöten och sånt. Alltså vad som precis syns. Och att man har några smoketest i början som man får se att okej, vi får svar på det här, den är igång och rullar applikationen. Så att det här är ju någonting som ni tycker, om ni nu använder user stories eller vad ni nu använder, att få in att den här blir en del av den första iterationen där. Är viktigt. Och sen får man väl fundera lite på okej, hur stor skillnad är det på vår produktionsmiljö och den här miljön som vi kommer till? Kanske inte behöver vara så mycket. Men vi kanske behöver ett par andra system eller några andra servrar som ligger också igång. Eller vi har inte fått in att det här ska skala och sådana här grejer. Det behöver man kanske inte fundera på i det här steget. Nej, precis. Visst. Skalningen kommer väl med sen när man ska börja planera för kapacitet och sådana här saker. Staging-miljön. Den ska ju vara så lik som möjligt. Det ska ju nästan vara en kopia av produktionsmiljön. Kanske inte såklart lika omfattande, alltså inte lika många kopior eller replikas eller vad man ska kalla på de olika instanserna, men varje del ska ju vara så lik som det bara går att få den, och det är ju här tekniker som alltså container kommer in och är väldigt smidiga att flytta mellan olika det är ju, det blir inte, har du väl byggt ihop container, alltså byggt en image utav den, då ska det ju mycket till att det ska bli något annorlunda på i din produktionsmiljö. Här bör man också ha automatiserade processer för att konfigurera upp miljön som vad som behövs, alltså nätverk, externa tjänster som du behöver och den infrastrukturen som kommer med det, så att du kanske har publika IP-adresser och sådana här grejer även in till din staging-miljö så att man verkligen kan testa utifrån också och se att det funkar. Så att den ska ju verkligen vara så lik produktionsmiljön som vi bara kan ha den. Det är ju många tycker jag, ja, om de kallar det staging, men just när man jobbar inom ett större företag att liksom de anställda
ha en ingång till applikationen och de, för de använder den bara från sitt hem eller i telefon eller så. Och då kanske de kör in i en sån här miljö och jobbar och testar där nya features kommer och så. Ja. Att är du anställd på, vad skulle det kunna vara, Facebook till exempel, så går du inte till facebook.com. Nej. Utan du kommer in i en annan miljö där saker och ting testas så att det liksom är avgränsat till. Vi kommer väl lite in. Ja, jo, men det gör vi ju. Här är det också viktigt att man har någonting som man kallar det här med uppvärmning av sin applikation. Och det kan vara cachning är en sån viktig grej. Att man ser till att man fyller upp cachen, för det är först då du sen ser hur systemet fungerar att hantera det där. Så fylls minnet upp sen, eller vad händer, hur hanterar vi de där bitarna. Så att, och det kan ju ta, det beror ju på. För här bör du kanske jobba med rätt så lik data också som du har i produktionen. Du kanske inte bara vill trycka på massa testdata här, utan här vill du nog ha rätt så lik data som faktiskt finns i produktion. Så det, då kan det ta lite tid att fylla upp den där, alltså värma upp applikationen, vad ska kalla det. Innan man kanske börjar göra sina tester också. Vissa tester kan du säkert göra redan innan dess, men att man ser att vi inte har minnesläcker och annat liksom i vår applikation. Och här passar det väl rätt så bra att ha de här testerna för de andra externa systemen, kan jag tycka. Nu ser vi dem inte riktigt. Vad man nu kallar då, integration. Vi pratade lite om det, integrationstester och systemtester. I vissa fall så kan man ju kalla det för integrationstester, att man integrerar olika, om man har olika services. Men integrationstester som jag förstår kan ju också vara att du har olika moduler som man testar och integrerar ihop i en tidigare nivå. Och sen kallas det här systemtester när vi testar med olika maskiner eller services som man har på varandra. Jag vet inte riktigt hur ni har pratat i tidigare kurser om det, men det är väl när det gäller de testen, just att man kanske där behöver ju ha den uppe och snurrar applikationen för att kunna göra de här testerna som man inte hade kunnat göra tidigare, för att där kanske du bara testar, alltså enhetstest och annat som inte behöver att applikationen är igång. Ja, du behöver ingen server egentligen till det i många fall. Men det där kommer sig ju lite också hur snabba de olika testerna är och vart det är kedjan man har. Man ska ju också allting som går igenom de tidiga testerna ska vidare till staging-miljön. Även om man kanske inte i det här skedet är redo att köra de testerna. Men man ska ändå vara så säker som man låter det snurra det steget också. Så då är det alltid redo. För där kan ju testerna ta lite längre tid. Och de kan ju vara igång och snurra under tiden som du utvecklar. Och fortsätter med de här grejerna som du kanske inte riktigt var färdig med för att göra de typen av testerna än. Och det är för att det ska gå snabbare egentligen. Ja, gå till produktion. Hur gör man det då? Ja, alltså du har ju en... Nu ska vi se så att vi ser oss igen. Det är viktigt att tänka på några saker innan man går till produktion. Alltså, beroende på hur ditt flöde ser ut så kan du leda till viss nedtid. Så som min är just nu, den pipeline som jag har byggt, där får du faktiskt en liten nedtid. För du tar bort de gamla containerna och spinner upp nya och det tar några sekunder. Så det måste man liksom tänka. Och därför måste man också fundera på när ska vi då köra våra deploys. Är det bra att köra dem då på natten? Ja, då kanske vi inte har så mycket utvecklare som kan ta hand om någonting inte går rätt. Så det kan vara väldigt svårt att veta när man faktiskt ska göra den här. Ja, nej, helst vill vi ju slippa det såklart. Det kan jag ju tycka är ett litet... Ja. Alltså, de här meddelandena man får på många system man jobbar, att nu kan du inte använda den mellan det och det klockslaget, för då det där, det tycker jag... Skatteverket. men det skvallrar om att man har en ganska dålig plan för det där. Ja, jo, det är ju många som faktiskt har att mellan de här tiderna så reserverar vi oss för att kunna ha nedtider liksom. Men det är såklart, vi kommer till tekniker som ska komma bort ifrån det här. Men annars då, så går allting igenom alla testerna och allting i vår staging-miljö, ja då är vi ju redo att gå vidare till produktionen. Och det man ska tänka på, det beror ju lite på vad man har för strategi, men man bör kanske ta någon form av backup av den hur miljön ser ut just då i production. Så man verkligen snabbt kan komma tillbaka dit om det skulle bli några problem.
Det kanske är så att du kör backup regelbundet eller på nätten och tar väldigt lång tid, men innan en sån här prov så vill du förmodligen också köra en backup på databas och annat så att du snabbt kan komma tillbaka till den punkten i alla fall om någonting kommer, om något illa skulle komma. Och sen så, ja, sen kör vi på de skripten eller vad det nu som kör för att komma till produktion. Och sen några enklare smoketester, vi bara ser att allting rullar. Så att vi kan fortsätta testa. Ja, precis. Och sen så blir det ju mer test efter det såklart. Men är det någonting som går fel, att man snabbt kan rulla tillbaka då till en annan version som man vet vad fungerade. Och det här med att rulla tillbaka låter kanske, men det borde väl inte vara så svårt. Men det kan nog vara rätt så bökigt. Alltså, din release kan ju påverka data. Alltså, vi har kanske, okej, vi lägger in en ny feature som gör att vi kan spara massa mer information om en viss produkt eller användare eller något. Så att under vår utrullning så kommer vi förmodligen att förändra databasen, lägga till de här olika tabellerna eller förändra de här grejerna. Vi kanske till och med kör något skrift som modifierar datat eller något sånt där. Och sen så kraschar någonting. Jaha, hur kommer vi tillbaka till det här steget? Är det då att återställa en backup som gäller? Ja, då har vi ju nedtider. För det kan ju ta rätt så lång tid. Så det är inte, koden är nog rätt så lätt att rulla tillbaka. Men datat, hur man ska hantera det, är inte så enkelt. Men en viktig sak att tänka på är att man faktiskt testar sådana här saker. Att vi vågar liksom testa att rulla tillbaka någon gång och se hur det fungerar. Det kanske man kan planera en sån grej så att man gör det när man vet att det påverkar så lite som möjligt. Eller kan göra detta i en staging-miljö också. Ja, man bör ju ha gjort så att man känner säkerhet och trygghet i den processen. För det känns ju vanskligt att försöka det. I produktion. Ja, men när det är väl är på riktigt, så att säga. Ja, precis. Att vänta på att vad är det de säger med Extreme Program? Om någonting gör ont så gör det ofta. Eller? Bring the pain forward. Ja, så var det. men det finns ju lite olika metoder. Den vanligaste, eller liksom, inte vanligast kan jag inte säga, men en metod är ju just att man rullar tillbaka till ett tidigare steg genom att man helt enkelt man kör en deploy på den committen som fungerade. Och sedan så får man då lägga tillbaka data som man hade innan backupen. Men det leder ju till nedtider. Vi får också en annan nackdel, och det är att vi har väldigt svårt att debugga och se vad felsöka felet. För nu har vi ju dratt över den miljön som var produktion. Hur ska vi kunna hitta felet om det inte var just självklart? Vi har ingenting att logga, kanske du kan hinna dra ut liksom eller något sånt där. Men förmodligen vill du ju jobba väldigt snabbt och få tillbaka miljön. Och du kan ju vara så att du, den fallerar inte med en gång applikationen, utan den går ett par timmar. Så ny data börjar genereras in i databaser. Då kommer vi tappa den datan för vi går tillbaka. Så att, det är ju inte den bästa sättet att rulla tillbaka, men det är ju nog att det används ju för att det är ett rätt så enkelt sätt att implementera det på. Två andra som vi kommer att prata om, det är ju det här Blue Green Deployment och Canary Releasing. Som vi kommer till alldeles strax. Om vi då vill ha så lite nedtid som möjligt. Eller ingen alls. Ingen alls i tanken. Men det heter, det kallas väl också för hot deployment. Och det kommer alltså hot är något ord man ofta använder när man ska även byta ut delar i servrar och annat. No. Det är att man kan göra det under drift. Liksom, att det inte ska påverka liksom, driften av det. Och här, tanken här är ju då att användarna märker inte av någonting. De byter version med en gång. Utan någon som helst påverkan. Det är det vi vill uppnå. Inte helt lätt att implementera heller. Återigen så är ju den här delade resurserna ett problem. Och databas och annat. För att den nya versionen behöver kanske en annan typ av databas. Eller ser annorlunda ut. Och det förändras hela tiden ända fram tills dess att vi går över. Hur hanterar vi det? Och även andra saker, det kan vara statiska resurser. Det är lite lättare där kanske, för där kan du ha olika versioner på dem och de är live båda två samtidigt utan att påverka varandra. Och sen har vi två metoder för det här, och Blue Green Deployment och Canary Releasing är två sätt att göra det här på.
Och vi har ju pratat om dem innan i förra kursen. När vi pratade om att göra stora förändringar i konfiguration. Ja, i infrastrukturen. Precis. Och det är ju samma tanke här. Och jag tror att vi sa då också att vi kommer tillbaka till det. Ja. Och här är vi nu. Här är vi nu. Men det var inte så stor bild. Det var rätt så liten, säger jag. Men tanken då är ju att vi har våra användare i lilla molnet där. Vi har någon form av router som kan dirigera användarna till en viss. Någonting vi kan konfigurera och styra. Ja, precis. Mm. Det kan ju vara en reverse proxy eller lastbalanserare. Det skulle det mycket väl kunna vara. Och sedan så har vi då den gröna sidan som är det som är live just nu. Och det vi egentligen gör är att vi skickar ut vår nya version till den blåa miljön. Den har ju innan förmodligen varit en identisk kopia av den andra. Vi värmer upp applikationen igen, ser till att vi fyller på med, alltså fyller upp cacherna och så vidare. Mm. Vi har något sätt att komma in där och testköra lite, köra smoke-tester och andra tester vi behöver. Och när vi känner oss redo, ja, då ändrar vi vår router, eller vad det nu är, att användarna går över till den blåa miljön. Så det gör man ju liksom i ett steg, bara slabom. Ja, den delen går ju så fort. Ja, precis. Det är ju tanken, att inte det ska vara några problem, men man får ju fundera också då, som du säger, med session och ja, sådana här grejer. Ja, precis, för det är ju lite lurigt om jag loggar in mot den gröna och sen sådär. Men det finns ju förmodligen någon... Ja, alltså du kan ju kolla av om en request har en session och då kanske du kör så länge tills du egentligen inte har några sessioner kvar i din applikation. Nej, precis. Men i det här då, som jag förstår det, så är det egentligen, du har dubbla parallella uppsättningar. Mm. Det får du ha. Så det här är ju rätt kostsamt. Så jag kommer till lite för nackdel alldeles strax. Mm. Men att vi hela tiden, för vi slänger inte den gröna sidan när vi har gått över till den blå, utan att man egentligen då hela tiden, och då börjar man... Alltså det beror ju på hur ofta du har den release, jag kan tänka mig, men det är ju en kostnadsfråga också såklart. Men jag har kommit till en sak man kan göra för att få ner kostnaderna för det. Men den blåa miljön blir ju den gröna sen, kan man ju säga. Precis. Ja. Och under de här steg 2 och 4, så till 4, då får ju ingenting påverka, alltså inget av de stegen påverkar live-miljön då. Nej, den precis. Gröna miljön. Det är viktigt att tänka på att man kan inte där ändra. Alltså, ni ser ju att även databasen är ju en annan version också. Så att man, om man behöver påverka den, ja, men då gör man ju det i den nya blåa miljön. Då. Fördelarna, ja, vi får ju då bort nedtiden mellan releaserna. Det går väldigt fort att gå tillbaka till en fungerande version. Mm-hmm. Och vi får styrkan att vi kan debugga om vi då hade ett problem. Ja, vi slår över tillbaka och kan börja felsöka i den blåa miljön som blir blå igen då. En nackdel är ju, det är kostsamt. Du har ju två stycken miljöer i produktion. Jag kan tänka mig att det är nästan ohållbart i större liksom. Ja, i riktigt stora så det blir ju väldigt kostsamt att ha det. Sen är det så att man kanske inte har release jätteofta och då kanske du inte behöver ha igång den blåa miljön. Men det kan ju vara säkerhet att ha det för att kunna skifta. Ja, precis. Det känns ju, nu vet jag inte riktigt hur det är, men det känns ju som den miljön är ändå liksom, det skulle ju kunna vara en staging. Ja. Och det är ett sätt att hålla ner kostnaderna, att man faktiskt kan använda sin staging-miljö som den blåa. Ja, det står ju det. Ja. det är väl inte att tänka, men den staging-miljön är ju inte lika stor som produktionsmiljön. Nej, precis. I så fall behöver den ju vara det nästan, den behöver vara i samma kapacitet i alla fall. På svårigheter är ju också att hantera datat. Hur gör vi liksom med det här? Det finns lite olika sätt. Alltså ett är att man precis innan man går över, man har kört upp den blåa miljön, allting igång och snurrar. Databaserna är inte riktigt i synk såklart. Mm. Då sätter man den gröna miljön eller databasen där i read-only. Just då kan man inte göra några förändringar. Okay. Man kan ju logga in och göra alla sådana här grejer, men vi kan inte göra förändringar i datat. Mm. Under tiden då så synkar man över de förändringarna som behövs. Något script görs ju förmodligen. Och då är även den gröna, den blåa, är också i read-only för användare. Switcha över dem, se att allting funkar och sen slår vi på. Okay. En strategi att göra det på. Det där kan ju gå jättefort, så att man knappt, alltså det kan handla om sekunder. Mm. Men det beror ju på hur mycket data som har kommit till i databasen och om den behöver transformeras på något sätt innan den kommer in i den nya.
Ett annat är att man själva migrering av databasen är en separat del ifrån uppgraderingsprocessen. Så att man kör den, man gör uppgraderingen och sedan innan, precis innan man switchar över, så kör man ett skript som bara migrerar datat och sen över till det nya. Okay. Men det beror ju mycket på hur lång tid saker och ting tar. Ja. Och här får du ju förmodligen någon liten nedtid då medan den där sista förändringen. Eller att den kan göras under, alltså kontinuerligt. Mm. Det kan ju vara så att all ny data som kommer in till den gamla transformeras in till den nya. Och sen ligger den och kör tills vi flyttat över till den det nya. Det bör ju också bero lite på vad du har för typ av databas hantera. Alltså relationsdatabaser har ju sitt problem med just sådana här saker. Det ska jag säga, alltså, det finns ju tredje alternativ här. Och det finns ju alltså lösningar där databasen kan... Alltså du bygger upp din databas på ett i sätt. I många... vad ska vi kalla dem, NoSQL-databaser, så har man ju slave master historia med just inbyggd replikation. Och det är ju inte säkert att det här är ett problem alla gånger. Ibland när du bygger in nya funktioner så kanske du inte behöver modifiera databasen eller den lagar. Och då har du ju inte de här problemen. Men det där är ju, alltså, för det är ju datat som i många fall är guldet i. Ja, visst, det är ju det som är värdet i en applikation. Ja. En annan då är ju kanariefågel. Just det, det var jag. I kolgruvan. Mm. Och det är ju en annan... alltså det man vill här är ju att kunna få ner risken med att introducera nya funktioner i vår applikation. Och att vi inte ska få några problem med den. Och det är ju att vi har en miljö, lite mindre miljö som har den nya versionen och vi släpper på användarna lite i taget. Okej, så man tar inte hela användarskaran över och på så sätt så minimerar man... Du behöver inte ha den hela infrastrukturen för... Ja, dels det också, och om något går tokigt så är det bara några som får... Ja, det också. Och fördel, det de vill liksom adressera med det här, det är ju att man kan testa bättre i produktion. Du kan få snabb feedback på nya features om de fungerar och hur de fungerar. Och även kapacitetstest i stora miljöer är svårt att göra i sin produktion. För den, alltså annars. Mm. Men med det här så kan man... Eftersom att du lägger över en viss del av användarna, ja, då kan du säga okej, vi lägger över 5%. Då kan vi börja beräkna, okej, 5% genererar så här mycket, okej. Och kanske vi med den här nya featuren inser att då behöver vi 10 gånger så mycket av det här, vad det nu kan vara. Så det är lättare att göra beräkningar för det i stora system. Och det går till på följande vis. Vi har vårt lilla moln igen med våra användare och vår router. Så här påminner det ju väldigt mycket om den blågröna. Mm. Så den, i början ser den ju väldigt liknande ut, men stora skillnaden här är att vi har ju inte två identiska produktionsmiljöer, utan de är ju den, men den är inte lika skalad så att säga. Nej, den behöver inte lika mycket resurser, så att det du gör är att du sätter upp den här nya versionen i en separat del som då har en viss mängd av servrarna som den behöver. Och så värmer du upp den också och kör smoketester och kapacitetstester. Och därefter sen så börjar du rota ett visst andel av användarna. Så långsamt liksom. Ja, och sen så man kanske... skicka in fler och fler kanarier. Ja, och lika så skalar man ju även infrastrukturen som behövs. Mm. Och kanske plocka bort ifrån den gamla. På det här sättet får du ju ner kostnaderna eller nackdelarna som du fick då med Blue Green. Mm. Visst, det kommer ju vara... Du får ju en overhead-kostnad såklart på det. Det kan man ju komma ifrån, men du får ju ofantligt stora fördelar i förhållande. Det där kan man säkert optimera på massor med olika sätt. Ja. Och fungerar allting liksom för de här få dem, då släpper man på lite till. Och sen när väl allting fungerar, ja, då finns det ju ingenting kvar i den gamla egentligen. Nu ska vi se så jag inte säger något som du kommer säga. Men jag tänker just staging, alltså att man kanske skippar nästan... Att stagingen blir, för jag tycker ibland så läser man lite kunna tänka sig faktiskt kaxiga artiklar att man ska skippa staging environment och att alltså, jobbar man med det här så är du hela tiden on the edge så att säga med. Ja, alltså det man ska tänka på med Canary Release också är att det här ska inte vara någonting, så, alltså en staging är kanske uppe ett tag. Mm. För att du vill testa, du kanske har acceptance-tester ifrån människor som behöver testa. Det kanske tar några dagar för en sån där att gå igenom. Det vill du inte att en Canary release ska ta. Nej. För det ska vara en release. Den ska gå ganska så snabbt.
det ska vara kanske timmar max som det ska ta att få igenom alla användarna. Så det är inte tänkt som att det är säkert några som använder det på det sättet. Nej, det skulle jag nog kunna tänka mig. Men visst, har du en explorativ och vill ha en sån miljö eller liksom, ja precis, en quality assurance som är mer kanske manuell, eller vad ska man säga, man har ett manuell gate där, så klart. Fördelar, det här med kapacitetstestning vad man kunde göra. Övervaka och fånga så data från den nya versionen kan ju vara väldigt intressant. För här får man lite mer riktigt test av för användare. Så man kan ju under en tid liksom se hur den här nya funktionaliteten påverkas. Man får ett säkert sätt att rulla tillbaka. Det är ju bara att skicka tillbaka användarna till den gamla. Visst, det kan ju vara problematiskt för de har börjat göra saker i den nya och använder den. Och sen kommer de tillbaka till miljö som inte har det. Ja, hur informerar vi dem? Det är ju också lite hur stora förändringar du gör. Ja. Det kan ju hända att man på vissa sajter helt plötsligt får en liten förändring i någonting som sen försvinner bort. Det har man ju upplevt. Ja. Man använder YouTube som vi, där man släpper egna grejer. Hur plötsligt ändras det där gränssnittet en stund och sen är det tillbaka i det gamla gränssnittet. Nackdelar. Det blir ju att du har flera versioner av din produktionsmiljö igång. Och, man kan säga nackdelar, men det är kostsamt. Och vi vill ju inte ha för många sådana här. Brukar vi säga att man egentligen bara har en annan. Och det kan ju bli problematiskt om man har väldigt snabba flöden. Att okej, nu håller de på att köra in sin version. Och vi har ju lagt in den här funktionaliteten nu och vill testa den. Det kan bli lite problematiskt så. Hanteringen av datat igen är ju svårt och man måste ha tankar för hur man ska göra det när man förändrar det. Tankar kring AB-testning och Canary Releasing. För det känns ju som att AB-testning är ju liksom när man vill, man har utvecklat någonting och sen vill man testa hur utfallet av den här nya funktionaliteten är. Eller att man helt enkelt bara vill göra ett experiment. Vad händer om jag lägger köpknappen där istället? Det påverkar en klassisk. Det. Och att man då helt enkelt väljer ut en grupp användare som testar det där och man gör mätningar på det. Det man ska tänka på är att de här går ju lite mot varandra. De påminner ju väldigt mycket om andra, ser man ju i tanken att man har en version som har ny funktionalitet som vissa användare får tillgång till. Men som jag sa innan, AB-testning kan ju ta lång tid. Det kan ta lång tid att samla in de här olika metrics som vi behöver för att kunna göra ett beslut om vi ska göra den här förändringen eller inte. Och Canary-utrullning vill man ju ska gå mycket snabbare än det. Men det här är ju bara tankar som boken tar upp om det här, att man kanske bör tänka på hur det, jag tror med AB-test kanske man till och med det blir kanske att man gör en produktion, men att man routar vissa användare till den nya funktionaliteten så de kan i produktionsmiljön samla in data. Ja, det kan ju ligga som ett ytterligare lager eller en ytterligare router på något vis. För där kan det ju vara mycket att man också vill styra vilka typer av användare, de som har den här webbläsaren, de som befinner sig i det här och det här landet. Eller har det här beteendet på vår sajt, vill vi kanske kunna testa något annat för. Så att det kan vara viktigt att tänka på. Nu är det ingenting som vi tar upp så i den här kursen egentligen med AB-testning. Det får ni ju gärna implementera om ni vill det. Men möjligtvis att det kommer komma ut en liten annan, jag hade någon föreläsning eller inspelad, inte som vi har hållit, men som någon annan har hållit. Någon liten kort variant där om det. Ja. Lite att ta med sig då, lite saker att tänka på. Mycket kommer vara säkert självklart här som vi har pratat om innan och så vidare. Men alltså logga alla aktiviteter som händer under vår utrullning så att vi kan, och det är ju framförallt att vi kunna identifiera problem vi kanske har i den, men även kunna göra andra lärdomar och så vidare. Att vi inte har ett skript som inte genererar de här alltså loggarna. Det är viktigt att tänka på. Ta inte bort filer under sin deployment, utan vi flyttar dem istället. Och
Man kan ju tänka sig att vi vill ju inte ha kvar någon gammal data när vi får en ny version som kan påverka den nya versionen. Mm. Så vanligt kanske är då att man tar bort den och lägger på den nya. Mm. Men för att lättare kunna felsöka och annat så kan det vara bra att man flyttar de här, arkiverar dem på något sätt istället. Mm. För att det ska gå mer smärtfritt. Man ska tänka på att alla är en del utav, alltså är ansvariga för den här deploymenten. Att vi inte har de här experterna kanske. För det kommer inte bli bra, utan man vill att alla känner sig ansvariga för helheten liksom. Mm, mm. Och det är ju DevOps, hela filosofin där som vi tänkte på. Ja, det här kanske inte finns så mycket längre, men att serverapplikationen inte ska ha något grafiskt gränssnitt. Det var väl rätt så vanligt att, eller enkelt tänkte man att ja, vi har vår applikation här, en liten server, och så vill vi kunna administrera den på något sätt. Ja, vi har ett litet gränssnitt som gör det där. Och sen kan vi inte, måste gå via gränssnittet för att ändra vissa parametrar. Så vi kan inte göra skript för det, vi kan liksom inte skicka in konfiguration. Det är ju en självklarhet tycker vi, men det var rätt så vanligt det där med att det var på det sättet. Oj, jag har glömt ett lite warm-up, eller ska det nog vara? Have a warm-up period for new deployment. Ja. Warm-up. Vamp. Nej, det är ju viktigt, och det pratar vi om. Att man tillåter. Det är någonting som inte jag tänkt på så där mycket. Att man kanske behöver faktiskt låta den köra ett tag och få se vad som verkligen, hur den fungerar. Man tycker ju bara, men alla testerna är gröna liksom i vår staging-miljö, det är bara att köra på. Alltså det är mycket, just så här med sessioner och sånt är ju väldigt lurigt. Mm. Det har man ju varit med om. Och cacher är, ja, det är ju en jättestyrka för att snabba upp applikationer, men att jobba med det som utvecklare är inte... Ja. Felsökning kan bli svårt och... Man vet inte vad gammal cache som ligger kvar eller vad som händer när cachen... Ja, just det, alltså cachningsstrategi, det är väl värt en hel kurs bara det. Men... Kan inte jag. Men det gäller ju att man funderar lite kring det. Och fail fast, ja, det har ju vi pratat tidigare om här. Det är ju självklart att vi vill ju ha snabba test i början och så att vi fångar dem så tidigt som möjligt i vår kedja. Så vi inte behöver vänta. Och också någonting som är självklarhet tycker vi att vi inte gör några förändringar direkt i produktionsmiljön. Det kan ju vara lockande såklart. Och jag vet precis vad den där fixen är. Jag bara går in och gör det i produktionsmiljö. Men nej, det kan leda till så mycket andra problem. Och sen vågar vi inte. Ja, nej, det ska vi inte göra. Nej, vi ska lita på vår bytner. Ja, precis. Det är väl egentligen också sammanfattningen för kursen. Ja, precis. Lite läsning där, kapitel 10 framförallt i boken. Kapitel 12 handlar ju lite mer om hur vi hanterar datat. Så det kan vara intressant kanske att läsa det. Sen har vi lite case studies vi hittade. Facebook är väl ett bra exempel på en ganska stor applikation med mycket användare och som har utvecklat både mycket verktyg och mycket tekniker kring det här. Den länken längst ner är en klassisk video, för det är många som hänvisar till den, men den är från 2013, så de pratar lite om deras gamla sätt. Sen är artikeln ovanför, där visar de hur de har gått lite från så här cherry picking deployment till en mer canary release historia lite så. Så det kan vara liksom lite optional reading för att få ett case study i saker och ting. Sen är ju, alltså Facebook är ju extremt extremt mycket som sker och många arbetare och mycket. Ja, men de har vi ju arbetat fram en bra strategi för. Men, och de jobbar ju mycket med liksom massive scale så att säga, så det kan ju vara lite. Alltså de stöttar på de här, det är Netflix, Amazon och Facebook är väl de riktiga stora. Ja, och ofta så är det ju de som tar fram föreläsningar och sånt för dem. Alltså de har ju personer som jobbar med att ta fram verktyg för det här och jobbar med det. Så, som kan oerhört mycket, och det är ju alltid fascinerande att se. Sen så kanske man som är i ett mindre projekt med färre antal att... Det kanske blir lite overkill. Men det är det ju, för de har ju en helt annan användarbas att jobba med. Men det, man läser ändå en del av det, och liksom, de har ju testat i alla olika nivåer. Så.